Stefan heter jag. Sjunger i Hellmans Drängar. Vi är på Top Floor Studio i Göteborg. Vi ska spela in två låtar med gruppen Ängel. Detta är faktiskt smått fantastiskt. Jag har aldrig varit med om detta innan. Att spela in en kör. Och det är så jävla pampigt. Nej, det är väldigt spännande detta. Vi har ingen aning om hur det kommer att bli till slut. Det var ju väldigt spännande när Niklas och gänget kontaktade oss. För oss är det verkligen så här out of control. Vi har ingen aning om hur det här ska gå till. Och det, vanligtvis så har vi väldigt stor kontroll på vad vi gör. Så det är väldigt bra övning för oss. Extra kul för mig som körsångare eftersom jag diggar Ängel helt hårt. Jag har sett, tror jag, tre live-framträdande med dem. Magnus sjöng i våran kör för några år sedan, sångaren i Ängel. Och första gången jag såg Ängel var på någon klubb på Kungsgatan. Så var det helt svart och någon konstig bön gick på och så kom Ängel igång. Och det var liksom en solid massa på fem personer och de bara gungade skiten i det stället. Claes, jag är grundare av Hellmans Drängar. Det är 17 år sedan. Det roligaste med detta är att vi för några år sedan arbetade fram en policy. Och där blev första meningen att vi vill vara Sveriges modigaste manskör. Och det tycker jag är en bra mening. Men den blir ganska platt och tråkig om vi verkligen inte försöker vara en modig manskör. Och det vi gör idag är mycket modigt. Sjukt. Ett rep med den här eminenta kören. Det var helt löjligt bra. Körde Sense the Fire och bara... Jag spelade fel och bara skrattade för det var så jävla coolt. Det var så pampigt och så grymt. Och nu kommer jag sitta här i studiorummet här. Och kören kommer att lägga på sången på de här två nya låtarna som vi har gjort. Jag kommer bara njuta och få gå. Helt fantastiskt, det kommer att bli helt jävla gött.